vanished in the north. 3 power agents hunting to bring back the light. I'm in a party, hoes of Bacardi, tryna get white boy wasted. Yeah, I got motion and yeah, I got clout, but tonight it's tequila shots I'm chasing. I don't really care about the money and price, I'm just living my life, let me Apple Pay it. I got a gorgeous girl looking at me, I know she wants me, she don't need to say it. Tjena brorsan. Jag letar efter förbjudna beats. Alltså det finns inget sånt kvar. Inte för vanliga öron. Peka bara vart jag ska. Jag måste raka vägen till problemet. Spela den här baklänges. Power Agent Anis. De 3 nordiska nycklarna har blivit stulna. De är den enda möjligheten att låsa upp de galnaste erbjudandena i Powers största nordiska kampanj någonsin. Hitta nycklarna. Bege dig direkt till Powers huvudkontor nu. Det här meddelandet förstör sig självt om 3, 2, 1. Chefen! Var är agenterna? Jag är här. Jag är agent. Jag är här. No. Samuelsson, det stora gröna e-handelsrövhålet, har stulit de 3 nordiska nycklarna till Powers största nordiska kampanj någonsin. Och ni ska hitta dem. Jag övervägde självklart att lösa det här själv. Men alla mina bekymmer har satt sig i korsryggen, så att ni får fixa det. Har lokaliseret den danske nøgle i København. What? Den befinder sig i det nye teater. Vi har en plan. I 3. I skin. På det nye teater, hvor Simonsons elskerinde, operasangerinden Madame El Gigantos, har fået en ny og i den tiara er den danske nøgle gemt. Det er den lille havfru. Åh, det er som en lille havfruen. Ja. Du ved H.C. Andersen. Lille havfru. Pippi Langstrømpe. Kajus og Baktus. Lilla i sjöjungfru. Jag tycker det ser ut som Loreen. Venner, stop. Fokus nu. Brug den forklædning, jeg har fået med til at komme ind på scenen. Det er tæt på premieren, og hun har bedt om en ny tenor. Okej, vad gör vi? Ska vi bolla lite eller? Anis, det er der slet ikke tid til lige nu. Alltså, jag kan väl ta en sandwich? Stop nu. Kan vi ikke bare holde os til planen? Jag har en idé. Gör det grej. Jag måste ha, kan du synge då? Nu skal du bare høre, Emilie. Jeg sang for at få den her med hjem.